Hej på allihopa, välkomna tillbaka till mig och min kanal. Jag filmar med telefonen nu för jag glömde ta med kameran ut i stallet. Jag ska släppa ut hästar nu för jag kom på, just det, jag ska vlogga idag. Så är det med den saken. Jag har släppt ut Heimi nu, jag ska släppa ut Nemo också. Klockan är 8, det är 10 september, lördag. Nemo ska idag trimmas lite, joggas, inte så hårt, ta några skutt som jag gjorde i förra videon. Okej hörni, klockan är 20:01. Jag hade tänkt rida Nemo nu. Jag har inte fixat stallet eller så än, men det vet ni ju. Alltså, jag rengjorde, alltså, såg ni förra vloggen så pratade jag om att Nemo trycker upp rumpan mot väggen och bajsar så det liksom blir, det rinner bajs på väggarna. Det torkade jag upp igår. Nu har jag gjort liksom världens bredaste rand här. Och sen, en sak till han gör, det är att han kastar spån i vattenhinken, så jag fick ställa in en extra hink här igår kväll. Nu är det höjden lite, men ja. Så är det i alla fall. Det lät som att det var en råtta här inne. Hello rats! Where are you? Det är väldigt fuktigt här inne nu. Jag måste sätta på värmen snart. Brrr. Ja, skitsamma. Jag ska rida honom nu. Vi ska på Pay & Jump imorgon, så han ska joggas igenom lite lösgörande. Även lite hinder, bara små hinder. Han ska ju bara hoppa 60-70 imorgon. Så han behöver inte hoppa något högt idag heller. Liksom. Let me feel your love again. Cause I've been running round in circles screaming out your name. Take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under streetlights. Doing what we want to. Doing what we need to do. Staying up all night. Everything is alright. Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. Hej allihopa, jag tänkte bara flika in här och ta en minut till att säga en sak. Det är nämligen så att ni kan gå in och följa min Facebook-sida som heter Stallmaterial Klintefors. Det är bara att söka på Facebook på det namnet. Så kan ni gå in och gilla och följa den. För där har jag nämligen lagt upp ett inlägg. Ni kan även skriva till mig på Instagram, det går också bra. Ja, för att det är nämligen så att eftersom att Neon blev såld så har jag ju en ledig boxplats. Och då tänker jag att den boxplatsen ska gå till en kundhäst. Så jag har nu möjlighet att ta emot en häst på tillridning, utbildning, träning eller försäljning. Eller vad man vill. Och på min Facebook-sida så finns det inlägg där det står vad jag erbjuder för ja, men utbildning. Och så är ni intresserade av att lämna er häst i mitt stall hemma hos mig på utbildning eller försäljning, så går det jättebra att kontakta mig på DM på Instagram via Stallmaterial Klintefors eller på Facebook då. Så det är bara att skicka ett DM eller ett PM där om det. Så ja. Så ska jag svara på ett meddelande. Så jag har som sagt en plats till en kundhäst nu. Ja, åter till we'll be right back.
us, just us. Said we would let things come between us. Let love rule, not be us, not us, not us. But we let each other down, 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 down. Yeah, we let each other down, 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 down. But we let each other down, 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 down. Yeah, we let each other down, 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 down. Jag pratar när jag har satt fast honom, för jag måste stänga dörren för annars ser man ingen. Det är svettigt, det är skitkvart ute. Alltså det svettas som två läkare. Okej hörni, Nemo var otroligt fin. Alltså han är verkligen i dunderform, vilket är så roligt. Han vilade igår för att det regnade precis hela dagen. Alltså ösregnade. Men dagen innan det så red jag honom i paddocken. Då var han också kanonfin. Så det är jättekul att han var det även idag. Hoppas bara att han är det imorgon också. Nej men då, jag bara lösgjorde honom, joggade han låg och låg, simmade lite, tog några skutt och han var jättepigg som han var senast jag redde honom också, vilket är skitbra. Det är precis så jag vill ha honom, jag vill hellre ha honom för het än för, jag måste putsa salen nu en liten snabbis när den ligger på honom, för det är mycket enklare och mycket fortare. Så jag ska ta och göra det nu. Sen så ska jag svampa av honom och lite så. Jag måste nog duscha bakbenen på honom för han har grus där. Du ska få godis. Nej men så det är jättekul. Så imorgon är det fin jump och ja, det är väl nog skoj. Så hörni, nu är klockan, undrar jag, vad är min telefon? Klockan är 4:50. Det har tagit en evighet i hela stallet. Alltså det kändes, idag var en sån dag när allt kändes som att det tar aldrig slut, att det fortsätter och jag kommer inte närmare att bli klar liksom. Nu är jag äntligen klar, jag har stått och putsat i typ en timme grejerna inför pinjampen imorgon och så. Och har tvättat lite benskydd och så. Men nu ska det väl mesta vara klart. Jag har inte packat än, men det får vi göra någon annan gång. Ikväll eller imorgon bitti. Hur som helst, hästarna ska ut i några timmar till. Jag behöver åka och köpa rapsolja i mataffären till Nemo ikväll, för det är slut. Men jag tänkte att jag skulle ut och springa nu. Sen ska jag duscha. Så då kan jag ju svätta ner mig och äckla ner mig lite till. Klockan är 6:30, det är dags att ta in hästarna. Jag tänkte att de skulle vara ute lite längre, men sen kom jag på att jag tar ut dem väldigt tidigt i morse och de ska ju gå ut redan typ 6:00 imorgon, för att jag vill att Nemo ska hinna vara ute i hagen någon timme innan vi ska ut på penjamp liksom. Och jag vill ju fortfarande att Nemo ska få stå inne sina timmar under natten. Så ja, det blir till att ta in dem nu. Men nu blinkar kamerabatteriet, så jag måste lägga på så ni får se
så jag hinner visa något annat sen när jag tagit in dem. Hästarna är inne, de står och äter sin mat. Hej, min slabba som vanligt överallt. Nemo kissar. Hör också till vanligheterna. Innan kameran dör nu så ska jag avsluta videon här. Följ mig på mina sociala medier. Jag heter Stanna Matilda Klintfoss och Matilda Klintfoss på Instagram. Allt står ner i beskrivningen. Prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Ja, så ses vi och hörs vi i nästa video. Hejdå!